Vi var i Annelund. Vi sov inte en blund. Vill alltid ha dig mer. Den textrad ur sången Ibland. Som utspelar sig i det som länge varit och kanske fortfarande är min favoritstadsdel. Nämligen Annelund. Och den här sången Ibland, den handlar om hur kärleken slår till ibland i livet. När vi kanske som minst väntar det. Så bara uppenbarar sig någon och sen så säger det klick. Och det är ju kanske det bästa i hela livet. Speciellt om det sker i något gott trähus här i drömmarnas stadsdel.